what I'll do means. Det är ingen idé, jag behöver med ursäkt om det, vet du. Nej du, aldrig. Det är inte någon jävla go-round, inte. Okej. Okay. Är det hangarfartig eller vad? Vem är det som säger så? Go-round? Det är Anapa som håller på käften. Ja. Hur justerar ni på... Flyger ni med EBK nu, eller? Till och från hela tiden. Går det åt så mycket? Ja. Det är tufft att ligga så långsamt. Var sitter du den här farten? Ja. Var den i någon lista eller? Vad var det med det? Titta. Då är Falcon fram lite, Gallo fram lite. Ja, längre fram ett i tusan. Jag känns något som jag kan öppna huvuden och gå upp på din vinge. Ja, kanske. Kan någon av er streama eller? Gallo kanske. Jag har combat cam ovanifrån, men det är VR så kanske inte blir så bra. Ligger ni allihopa med ställen utifrån? Ja, det är det själv. Varför är jag tror de gjorde det över städerna när de flög. Man vet aldrig när man behöver landa eller? Kanske ska jag. Alltid beredd, bara du ska allt. Du bara svart plus. Ja, jag visste det. Falcon vill vi ha fram lite, va? Vill vi verkligen det? Mm. Gallo. Perfekt. Där. Lite till Falcon. Vem är det som kommer fram och tillbaka i högre spegeln här? Vem flyger två? Det är Falcon. Vad har formationen för kurs och fart? Kurs 1000 och fart 370, alfa 6. Hjul ute och landningsstrålkastare. Jag vet inte var den... bryta ner. Visst är den på sargen upp till vänster? Mm. Känns den kontrollerat eller? Kan jag bryta lite, svänga kraftigare? Vi kan prova. Jag provar. Gärna berätta åt vilket håll du tänker svänga också. Ja, det ser du. Men det är för att du har inte bryt punkterna nu heller, ja. Därför. Mm. Lite galoppering här. Ska försöka mota. Var ligger du då? Varför ligger du under mig? Det undrar man. Jag vet inte om jag har trimmat fel, men det är som att den galopperar för mig. Okej, Gallo, gå ut och lägg dig flank vänster och till vänster om Dick. Ja, du låg inne i formationen. Vi låg i rutan. Nej, man håller och får ansluta bakifrån. Det är bara anslut. Det är bara att bygga på formeringen. Ja, jag ansluter också snart då. Ja, det stannar fort med hjulen ute. Där.
Vad kör du för EPR då? 1,9 eller något sånt där? Jag har 2,0. Jag har byggt på höjden nästan 100 meter där på min. Jag bara testar nu, jag har ingen aning. Jag måste intervjua någon som har gjort det här på riktigt. Vill någon gå? Falcon, du hade brytpunkterna va? Ja, brytpunkterna. Vill du prova att köra här bak lite eller? Ja, jag så går ligger neråt nu. Så tar du lite. Ja. Så tar jag din plats. Det är du som kommer där 37 va? Just. Harry, kan du tunnelrolla runt, eller? Ligga på rygg, eller? Jag tänkte att du gör tunnelroller runt, om, runt formationen hela tiden. Ja. Hon släppte players. Ja, det är lite ovanför min pay grade, så att säga. Jag har svårt att hålla den långsam nog. Är det rätt person jag formerar på nu eller? Hur många viggar är det där nu? Nu är det 4. Gör en ruta där framme nu. Är det fler? Är det fler som håller på att ansluta eller? Hur många viggar är det här? Vilka ligger i formation där? Stick ligger till vänster. Stripe ligger till höger. Och ni ligger i en flank vänster där då. Då ska vi ha en ruta framför er egentligen. På 4 stycken. Och en flank höger till höger om. Ja. Men så många är vi inte nu. Vilken brytpunkt går ni emot just nu? Falcon, vad flyger du mot nu? Vad sa du? Vilken brytpunkt flyger du mot? Nej, nu flyger jag bara rakt fram så jag låter alla samla in. Vi ska se, hur många viggar är det runt mig här då? Vad har ni för riktmärken i 37 när ni flyger nära? Och så har ni huvudbågen? Spetsen på basvingen ska gå igenom kanardvingen och träffa huvudbågen ungefär. Okej. Okay. Bilda en rak vinkel där. Ganska långt fram alltså. Ja, trubbigare än vad man tror. Jag har ganska goda riktmärken här där jag ligger här nu. Stafflar lite negativt under också. Tjena, tjena. Tjena. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, hallå. Jag ligger framför mig. Till höger. Jag kommer till höger om formationen nu. Taget. Alla samlade? Nej, inte. Ja. God kväll. Jag får en etta i en flank höger. Menar du? Framför mig. Till höger om Falcon. Ja, det ligger en kärare. Jo, men jag kommer ju som tvåan i flank höger jämter din tvåa. Eller? Ja, den bredvid mig. Okej. Okay. Det är jag, Stripe. Right. Jag kommer lägga mig jämter Stripe.
Så vill jag ha en etta framför mig. Jag höjde med Falcon. Ligger du på min högra sida eller min vänstra? Snart, snart. Alltså någon som ligger bakom Stripe lite lägre. Är det någon som kör tacky så kan garva åt vem som gjorde vad? Vi ligger väl rätt? Ja, jag tappar lite nu. Om man inte passerar centrumlinjen utan att vinja den så är det rätt så. Men vi ligger väl rätt bra här? Det ligger ju bra. Det finns ett uppifrån tycker jag. Stabilt där. Det ser rätt bra ut faktiskt. Enkelt för ettan att kolla. Är du med, Packe? Ja, jag skulle vilja ha en min etta skulle vara ligga jämsides med dig egentligen. Jag vet inte okay. om vi har någon med oss. Jag ligger ju... Hade vi inte en bild som vi la i knäblocket förra året? Jo. Jag vill egentligen bara testa om det här är görbart med Alfa och Far allihop i. Fan kommer väl vara lite beroende på vad vi har för soppa antar jag. När fick jag soppavarning varför? Jag har 60%. Alfa 6 ungefär. Jag kan gå mot L-mål då. Jag vill bara testa. Ska vi gå tillbaka? Eller vill ni köra ett tag till? Ska vi prova lite svängar? Jag tankar gärna och fortsätter. Yep. Då går vi tillbaka. Vi har haft en ruta först egentligen. Och, eller då blir det en, ska vi säga, där är ju lite berget där. Det blir en vänstersväng i 270 grader ungefär som ni vet. Nu. Låter bra, Gallo. Nu har flugit längre väg här nu. Han var på gränsen till att man fick gå på EBK där. Mm, jag får stötta på lite. Jag var så mjuk jag bara kan när vi ska räta upp sen, men det är 180 grader till ungefär. Såna här lustiga effekter av alfavinkeln här. Men jag roder uppåt så får man jättekraftigt uppåt och neråt. Jag måste bli lite försiktig. 90. Funkar det här? Ungefär 30 graders bank. Ja då, det gör det. Vad har ni för fart då, Fabian? 350. Då börjar jag räta upp nu. Det var bara jag som gick över till Adam, eller? Nej, jag hör inte någon faktiskt på Adam.
Sökt anmälan, vi kör igen. Jag hörde dig. Byte 37 anmälan. Vad det? Då ser ni bara att nummer i gruppen så. Är vi på väg mot en landning eller? Nej, jag har inte SRS:en på så jag kan inte checka. Nej, okej. Okej. 4. Eller 5 eller vad det är. Jag vet inte vem jag är. Jag ligger på vänster plank som nummer 4. Jäklar vad viggar den bakom där. Är det fler som har anslutit eller? Ja, det är lite vanskligt att räkna va? 6. Jag borde vara 3 i alla fall i och med att jag ligger till vänster va? Vi är 5 totalt. Jag tyckte jag fick ett till 6 flygplan, men det kanske jag räknar fel. Jag är med också. Men alltså jag tycker det här är görbart, eller hur? Det är bara lite träning nu, eller? Saker och ting händer ju inte lika fort, så det är väl lättare. Jag tror nog det är lite lättare också, eller det kändes lite lättare tyckte jag. När man väl har trimmat ut den. Ja, man kan ju ligga närmare tycker jag, för man har lite mer tid på sig. Men jag tycker också att det stannar ju snabbare när man släpper av. Det är ju inte så, så svårt det är lättare att inte flyga förbi. Att man är drag liksom så svårt man. Ja, men det som är 4 som jag ligger kom upp jämte nu då. Nu är vi 6 stycken. Ska vi landa i 6 formation också? Ja, det är roligt. Det kan vi testa i alla fall. Det tycker jag. Vi kommer rakt in på downwind bana 4 så att vi kör över och sen bryter vi. Vill ni landa rota eller ska vi köra 2-2? Hur vill ni landa? Jag hade tänkt att man skulle upplösa formationen i 4 grupper. Tänk ställena accelerera, bryta vänster i 4 grupper. Och sen komma in i en höger lång flank och lägga sig på bryta till medvinden. Men det behöver jag inte göra nu. Men ja, jag går in på medvind. Är det någon som vill landa med mig så är det bara att hänga på. Annars bryter vi med 3 sekunder. Ja, lägg det på mitt linjen så lägger jag mig till vänster mig. Vill du ha mig på mitt linjen? Ja, gärna. Okej. Jag ska inte landa till höger då. Ja, det beror på. Är vi fler i landningen? Ja. Kan vi väl rearma och panga lite eller om någon behöver hjälp med något kanske? Jag kan landa till höger. Mm. Ja, då är vi 3. Ja, landa precis bakom er då. Eller vi landar 2 bakom er då. Så har vi någon där. Se hur vortexen funkar där. Då ska jag försöka ta det väldigt coolt här nu. Då blir det kanske lite större varv än normalt. Men... Vi har väl väldigt olika bränslemängd antar jag också så att det blir väl... Är lätt som sant, tycker jag. Och soppa det går åt att flyga så här halvfort med ställarna ute då. Då svänger vi vänster ner med 220 grader. Bör sjunka också lite. Ingen reversering va? Nej.
meningslöst för mig. Går vi in mot bas och siktar på 130 grader ungefär. Vi ser här. Har du din toa till vänster om dig, Mats, eller? Jag vet inte. Riktigt. Jag tycker jag ser en i backspegeln. Jag ligger lite långt bak. Så jag vet vem jag ska landa ihop med här, eller bryta ihop. Jag ligger längst bak nu. Vi landar i tre grupper, vi som ligger längst fram. Vem ligger som nummer 5? Snake, va? Okej, okay, då ligger jag som nummer 6. Jag ligger längst bak, ett par hundra meter bakom allihopa. Aha. Bara försöka hålla jämn fart med. Vem är nummer 5? Det är jag. Vem är jag? Första tre gruppen, vi landar med full reversering, va? Mellan. Okej, okay, då är jag nummer 6. Nej, men... jag tänkte att vi rullar ut. Ja. Det är bra. Möjligtvis en liten overshoot. Ja, vi här tre framme, den andra tre grupper i alla fall. Kommer jag till börja reducera farten lite. In mot banan. Fan, har vi inga hemi 24 på servern? Inga MI-24. Ja, jag tror att det finns på så här. Nej, jag såg ingen i listan. Va? Ja, det kom lite för snabbt det här. Jag studsade upp igen. Ja, men det var rätt snyggt landat ändå, va? Go around, okay. Nej! Oj. Jo, då det gick. Ja, du knäckte stället. Vänta. Så gick det, då rullade jag av tvåan med andra ord, för jag såg tvåan glädde ut i gräset, va? Jag är på banan igen, men jag hävde den där sladden. Men... Ja. Tvåan kliver av höger. Ja, jag är bakom mig. Det såg ut som att du knäckte stället i backspegeln. Det var nog rätt analys, tror jag. Det är som att man kan bryta det inåt lite grann så att det lutar lite inåt och då... Det var som en pannkaka när vi startade. Ja, det stämmer nog. FMV får ställa upp med ett nytt flygplan helt enkelt. Kan inte hjälpa oss. Ja, chefen, vad vill du ha för tankning? Är jag chefen eller är Packe chefen? Jag tror ni är Packe. Nej. Nej, men sätt på en extra tank så har vi lite tid på oss. Jag har testat det jag ville testa. Mm. Ja, men alltså vi kan väl
Ska vi köra mer i samma eller vad vill ni göra? Nej, jag tränar gärna lite mer. Hur många är vi nu då? Har vi koll på det? Jag ska ta med min hangarhund ut på promenad. En liten kvällsrunda så jag kommer tillbaka sen om ni är kvar då. Men vi ser ju det. Mm. Det är bara att sluta i soffan. Det ser ut som vi är 7 stycken nu. Jävla främt. Ja, men då tankar vi upp med extra tank. Jag tror jag tar ett nytt flygplan för jag har nog knäckt mitt ställ som sagt. Mm. Jag går in på... Jag tar Victor 11 skin. Jag tog 18, ja. Mm. Hallå, måste du gå? Jag har gul 78. Den är lite julgransflyg. Ska vi ha full tank eller så vi säger eller? Ja. Är det något speciell... Ska vi ha något speciellt skin liksom? Jag hade tänkt mig en ruta först. Precis som jag gjorde förra året ju. Mm. Och sen en flank vänster, en flank höger. Och sen en ruta till. Och sen kan man ju ha ytterligare en grupp till med reserv eller om man vill göra. Om det händer något eller så där så man kan flyga in något. Tänker du så? En ruta, 1-2 till höger, vänster, 3 till höger, 4 mitt bakom. En ruta. Röd 1, en ruta först, precis som vi gjorde förra året. Och blå 1, flank vänster. Ja, just det. Ja. Mm. Och du låg ju som etta i flank höger va? Förra året. Ja. Och sen en ruta bakom. Precis som förra. Ja. Men hur många är vi nu? Är vi 10 eller 7 eller? 2-5 är vi nu. Nej. Jo, 5 är vi nu. Ja.